Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nika Grian. Jag ska gå igenom konstant bestämning. Ibland så saknas det ju konstant. Men ja, det är ett sätt att kunna använda den som du har lärt dig i derivatan. Att begreppet, de som du har lärt i maximi och minimi och teras, allting där. Då kommer du att använda den här i det här avsnittet genom att bestämma konstanten. Det är lite svårt att förklara vad de vill menar där. Om vi ska inte ta exempel, så vi ska titta på sidan 141 och tar vi några exempel därifrån. Det första som jag ska gå igenom här är att bestämma konstanten p så att y är lika med 3 plus 5x minus px upphöjt till 2. Får en maximipunkt för x är lika med 1. Så vi ska titta först på p innan vi kan göra b. Okay. Vi tittar på a nu då. Vi pratar om maximipunkt som du har lärt nu. Maximipunkt, minimipunkt, etoras, deras k-värde eller y' på den är lika med 0 hela tiden. Okay. Så vi ska tänka att vi har y prim av 1, alltså när x är 1, är lika med 0. Okej? Så det viktigaste, vi har ju maximipunkt, vi har ju y prim. Så vi måste ha y prim först innan vi kan använda y. Så har vi y prim är lika med 5 subtraherat med 2 px. Därför vi har x upphöjt till 2 där, 2 px. Om vi skulle titta på y prim av 1, då tar vi 5 subtraherat med 2, multiplicerar med p, multiplicerar med 1, så har vi 5 subtraherat med 2p. Och sen den här skulle vara lika med 0, så vi har 5 subtraherat med 2p är lika med 0. Då har vi plus 2p där, plus 2p. Så har vi 5, eller vi tar 2p. Vi byter platsen, är lika med 5, dividerar med 2, dividerar med 2, så har vi p är lika med 2,5. Så p har vi redan bestämt. Så vi har y är lika med 3 är där med 5x, så där med 2,5x upphöjt till 2. Det är vår funktion. Så vilket är funktionens största värde? Det här är vår maximipunkt. Så vi har y är lika med i av 1 säger jag, därför det vore maximipunkt där, det betyder det vår största x. Vi får största y när vi är i x är lika med 1. Menar det. Så 3 är med 5 multiplicerar med 1, så det är 2,5 multiplicerar med 1 upphöjt till 2. Så har vi 8, så det är med 2,5, så har vi 5,5. Y som 1. Så i B här, svaret på B är största värde är 5,5. Chatter. Grafen till g av x är lika med x upphöjt till 3 är där px upphöjt till 2 har en minimipunkt denna gången för x är lika med 2 bestäm p-konstanten. Så det betyder vi har g prim av x är lika med 0. Nej, inte med x. Med 2 menade det. G prim av 2 är lika med 0 där. Därför det är minimipunkt. Som jag har sagt innan, teras, maximi och minimipunkt. Minimipunkt. Vi har k-värde på den, eller g-prim av den är, eller f-prim av den är lika med 0. Så i tvåan där, vi har k-värde på den lika med 0. Okay. Då har vi, men vi behöver g-prim av x först innan vi kan göra den här. Så har vi 3x upphöjt till 2, och därmed 2px. Och så har vi x upphöjt till 2 och därmed 2px är lika med 0. Då har vi
first in and weyer dan we behöver g prim av 2 först. Så g prim av 2 så har vi 3 multiplicerar 2 på till 2 och där med 2p multiplicerar med 2. Så har vi 12 och där med 4p som vi skulle lika med 0. Så har vi, om vi subtraherar båda led med 12 med 12, så har vi 4p är lika med negativ 12. Dividerar med 4, dividerar med 4, så har vi p är lika med negativ 3. Sista exempel här nu då. Vi har funktionen y är lika med ax upphöjt till 3, så tar det 9x upphöjt till 2, där med 5. Grafen har en minimipunkt för x är lika med negativ 1, minimipunkt igen. Bestäm konstanten a. Och sen är det i vilket intervall är y växande. Ja, då kanske vi måste göra tabelltecken, teckentabell igen då. Ja, vi ska först göra med a. Så har vi. Vi har y prim av negativ 1 är lika med 0. Det är den som är viktigast att ni måste kunna. Så vi behöver y prim av y prim först, inte med av x. Y prim så har vi 3 ax upphöjt till 2, så det är med 18x. Och det skulle lika med, nej inte än. Jag är för ivrig. Vi behöver y prim är negativ 1. Så har vi 3a multiplicerar med negativ 1 upphöjt till 2, så det är med 18 multiplicerar med negativ 1. Så har vi 3a, så det är addera med 18. Det ska vara lika med 0. Nu är det lika med 0. Så det är vi båda led med 18. Så har vi 3a är lika med negativ 18. Dividera med 3. Dividera med 3. Så har vi a är lika med negativ 6. Nu av vår funktion då är y är lika med negativ 6 x upphöjt till 3. Subtraherar 9 x upphöjt till 2 och därmed 5. Och vi ska titta på y prim på den här nu då. Så har vi negativ 18 x upphöjt till 2. Subtraherar med 18 x. Okej. Okay. Y prim där. Och det är lika med 0. Så har vi negativ 18 x. Så har vi x subtraherar med addera med 1. Är lika med 0. Så har vi x är lika med 0. Och sen x är lika med negativ 1. Det vet vi redan att det är minimi när det är negativ, när det är x är lika med negativ 1. Så det ska vi titta. X är negativ 1. Negativ 1. Och sen vi har 0. Här är det 0 och här är det 0 för f prim av x. Men för f av x, det vet vi redan, här är det minimi. Så före den, det ska vara så. Sen gå upp igen. Och sen gå ner igen, tror jag. Vi ska prova med 1 då. Så har vi i prim av 1. Då har vi här nu då. Då är negativ 18. Oh, det blir negativ negativ, så det blir negativ där också. Så det betyder att den växer genom, så om vi skulle svara b nu då, det växer mellan när x är större eller lika med negativ 1 eller mindre eller lika med negativ, lika med 0. Så om du tycker att den här är ganska enkelt faktiskt, så jag tycker att du går direkt där. Du behöver inte kanske titta en gång till. Sidan 141, 2116 till 2123. Jag har gjort 2 stycken av uppgifterna redan egentligen. Och sen vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då.